Sverigevänner, nu är det stopp. Nu har man experimenterat färdigt. Nu har de förstört tillräckligt. Nu tänker vi återupprätta det som de har ödelagt. Nu tänker vi återupprätta folkhemmet. Så fort man pratar om folkhemmet så bemöts man alltid med det här att ja, men du är en bakåtsträvare och du vill tillbaka till 50-talet eller ännu tidigare. Man kan inte vrida klockan tillbaka och man kan inte stoppa tiden. Tiden går inte baklänges. Man kan inte backa in i framtiden och så vidare. Det är inte heller önskvärt, eller hur? Det är inte önskvärt att backa in i framtiden. Det är inte det vi menar. Jag tillhör inte de som påstår att allting var bättre förr. För det var det inte. Det var det inte. Men i själva idén om folkhemmet så fanns det sånt som vi har tappat på vägen. Det fanns sånt viktiga bärande principer som är nödvändiga för att samhället långsiktigt ska fungera, för att samhället långsiktigt ska hålla ihop. Och en sån bärande princip, det är idén om att vi bidrar efter förmåga och vi får efter behov. Det är ju en princip som lever kvar. Välfärden är fortfarande i väldigt hög grad gemensamt finansierad genom ett utjämnande, i grunden rättvist skattesystem. Jag tycker det är bra.